Då ska jag titta på arbetslösheten som minskade från 5% till 4%. Hur stor var minskningen i procentenheter? Och då tittar jag då, okej, det gamla värdet var 5, det nya värdet var 4. Jag räknar så här, 4,0 minus 5,0, det är minus 1,0. Så minskningen i procentenheter är 1,0. Så svar, minskningen var 1,0 procent enheter.